Jag tyckte att det var den snyggaste bilen som överhuvudtaget fanns. Jag älskade för det första amerikanska bilar, engelska bilar, tyska bilar eller vad det nu än var. Det tyckte jag inte var någonting. Men det ska vara amerikanska bilar. Men när jag såg bilen då, den stod i Bagarmossen eller vad det var i Stockholm. Så såg den så jävla ris ut. Jag kände inte igen den. Det var som att träffa en gammal tjej som liksom hade på något sätt transerat fullständigt.